Nu är kameran på. Nu åker vi hem. Fan att de törs bilen står där. Hej! Jag har 30 kvar. Tack. Håller du i handbromsen åt mig? Snart. Du hör mig? 10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Start 600, vänster 4 plus. Vänster 4 plus här. 200, höger 450. Vänster 4 plus 180. Höger 550. Höger 640. Kort höger 4 minus 60. Se upp vänster 6 över krön 40. Höger 4 nyper 3 minus. Där hade vi vänster 3 i Vägsjö. Bra. Vänster 4 över krön 180. Vänster 3 minus. 80. Krön 80. Höger 4 plus över krön 120. Höger 2 plus, sten inner 60. Pass på, öppen vänster 1 i Vägskäl, sten ytter till höger 5 minus. Höger 5 minus här. Vänster 6 till höger 5, halvlång över krön 80. Krön i kort, vänster 2 plus, stolpe inner. 40, vänster 5 minus. 350 över krön. Höger 3. 300. Höger 3 här, 300. Höger 6 till vänster 5, halvlång, nyper något. Repetera. Höger 6 till vänster 5, halvlång, nyper något. Vid lada. 100, höger 5, 100. Sen se upp, vänster 5, nyper 4. Och hårnål höger här. Skitbra.
Vänster 650, höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl här. Sten ytter. 120. Höger 560. Vänster 240. Vänster 2 här. Vänster 550. Vänster 2. Höger. Höger 3. Här vänster. Öppen vänster 1 i vägskäl. 80. Höger 3 plus. Lång 200. Vänster 6 100. Vänster 6 över litet krön till höger 6 350 över krön. 6. Sen har vi det här borta när vänster 2 minus nyper det. Du ser pilarna. Bra. Vänster 6 till höger 6 till vänster, höger 5 minus 120. Ja. Vänster 4 plus sten inner. Öppen höger 1 i vägskäl. Se upp trångt. Se upp trångt. 40. Höger 2 minus. Vänster 3 minus 180. Vänster 3 plus 80. Fan, hårt. Vänster 3 plus. Mål. Jävlar vad illa gick.